Sedan har jag nästa uppgift och den handlar inte om potenser utan den handlar om komplexa tal. Och Här gäller det att ha i huvudet att i i kvadrat är lika med minus 1. Så x i kvadrat minus i i kvadrat kan skrivas som x i kvadrat minus. och Istället för i i kvadrat så skriver jag minus ett. Och Det här är lika med minus 3. Minus minus det blir plus så jag får x i kvadrat plus ett. Är lika med minus 3. Subtraherar 1 på båda sidor så får jag x i kvadrat. Är lika med minus 4. Och sen tar jag roten ur. x är lika med plus eller minus. Roten ur minus 4. Och roten ur ett negativt tal på det här sättet. Minus 4. Det blir, minus 2, eller det blir 2i så jag får x är lika med plus eller minus två stycken i. Eller om man vill skriva x är lika med minus två i. Eller x två är lika med plus två i. Jag väljer att skriva det sådär. Så jag skriver x är lika med plus eller minus två stycken i.